De är ju också, alltså de kan ju också jobba i kokaodlingarna, och där, ja men det kanske är 4-5 gånger mer betalt att jobba där. Ja, alltså jag hade ju ett par år där jag satt i, eller 2,5-3 år där jag satt i karantän, så jag kunde inte jobba med kaffe i Europa. Men jag köpte ju en kaffegård under den tiden, och då fick jag ju liksom det var som en liten ingång in i kaffet igen. Och jag var ju där ganska mycket. Men samtidigt så testade jag på lite andra grejer som jag trodde skulle kunna bli mina möjliga liksom framtida professioner. Jag var delägare i 2 restauranger. Jag hade en folkölsbutik i Stockholm, och jag var inblandad i en glassfabrik. Jag har alltid älskat och alltid tänkt att någon gång i mitt liv ska jag göra glass. Och sen och ja, lite olika sådana aktiviteter. Men det var så tydligt att i allt det här att nej, men det är ju det som är så enkelt för mig i kaffe. Det kommer så mycket, det bara poppar upp idéer hela tiden, och det är så otroligt mycket lust till att gå till jobbet varje dag och få 1000 idéer hela tiden. Fick jag inte, det var alltså i de andra branscherna, för att min passion är i kaffet. Det var väldigt tydligt och det kände jag genom att testa helt andra grejer. Så att det var det som egentligen ledde mig tillbaka till. Så det var en kombination av att jag hade gården i Colombia, allt vad det innebar, och sen bara jobba med andra grejer och förstå att vad fantastiskt privilegierad jag är att jobba med kaffe som jag har sån otrolig lust till. Ja, att jobba med ett av sina största intressen, det är ju en verklig lyx för verkligen alla som gör det. Men du måste berätta mer om gården. Ja, vad ska man säga? Den ligger vi köpte en gård, jag köpte den ihop med en kompis kan man säga, som är colombian och delvis svensk. Numera bor han i Colombia. Så vi köpte en 10 hektar ganska konventionell gård där de hade 6 hektar kaffe. Och det innebär att man har, eller på den tiden, då var det 37 000 träd. Och ja, vi har väl försökt att göra den gården så bra som vi kan. Och det innebär ju att vi klipper träden lite annorlunda, vi gödslar annorlunda. Vi har ju framförallt tagit ner, jag tror över 20 000 av de här träden och planterat nya. Ja, lite andra varieteter. Ganska mycket Pink Bourbon, vi har geisha, vi har lite pacamara, vi har caturra. Vi har försökt att göra den egentligen från en konventionell gård till en specialkaffegård med ett mer ekologiskt tänk och så vidare. Så att jag är ju inte, jag ska säga att jag äger en gård, men det är ju min partner Heber som driver gården och kan det här. Jag åker ju ner ett par veckor en gång i halvåret och har 1000 idéer och försöker få igång olika mikrolottprojekt och så vidare. Men det är hans förtjänst att gården rullar. För det är ett enormt jobb. Alltså det är ingen lek att ha en kaffegård i Colombia, om man säger så. Nej, jag kan tänka mig att det måste vara en stor utmaning att sitta som en delägare på andra sidan jorden. Även fast vi är vana nu efter pandemin med allt det digitala och så måste det vara en extremt stor utmaning. Ja, det är det. Alltså det är ju så otroligt mycket hands-on. Alltså bara det här att våran gård ligger i Cauca, vilket är centrum för kokaodling. Så att när till exempel att få personal, vi är helt beroende av samma personal eller de säsongsjobbarna kan man säga, de som plockar kaffet, de som gödslar, de som klipper, de som sköter det här grundarbetet på gården. De är ju också, de kan ju också jobba i kokaodlingarna, och där det kanske är 4-5 gånger mer betalt att jobba där. Så att det är ju en superstor utmaning, och sen är det ju extremt brottsligt generellt. Alltså det är lätt att åka ut för utpressning och så vidare. När vi betalar arbetarna under säsong en gång i veckan, då måste vi byta till exempel plats varje gång för vi betalar genom kontant. Så någon har ju väldigt mycket pengar på sig, och
det är lätt, man blir en lätt måltavla i det läget. Så att det är 1000 små grejer som är så otroligt utmanande, som hade varit helt omöjliga om man inte... Alltså jag hade aldrig kunnat göra det här. Jag hade ju blivit rånad första dagen. Utan det bygger på att det är en person som vet exakt hur det här systemet fungerar. Så att det är så mycket mer än bara kaffet. Liksom. Och sen är det ju hela logistiken. Vi har ju till exempel gjort om hela gården nästan så att vi har nästan inget tvättat kaffe längre, utan vi har natural kaffe. Både för att vi gillar det och för att det är lätt att producera och torka direkt på gården. Men då ska man hitta någon som kan exportera, som kan tröska det, som kan sortera det. Och i Colombia gör man ju väldigt mycket tvättat kaffe, och Cauca är en ganska traditionell region. Så att det är enorma utmaningar, men också såklart superkul när kaffet kommer och det håller måttet och så vidare.